morgon, Hilly. Är du sjuk idag? Spelar du Star Stable? Och är lite krasslig. Feber. Får du vara hemma med mig idag? Åka lite ärenden och så. Jag ska upp till Camilla en sväng. Sen ska vi till stallet. Får du sitta i bilen, tror jag, och vila dig? Nej. Nej, vad ska du göra? Jag ska mocka kökisbox. Nej, du får vila. Du får kraftfodret i så fall. Ja, men jag tar... Vi får snabbt en dall och rätta. Ja, jag tar det i morgon snabbt och så åker vi sen. Ska du göra slime idag med? Puss på dig. Puss. Vi kommer få ett psykbryt på oss. Vi får gå och tvätta bilen innan vi åker hem. Ja, den är assketen. Han tvättade den igår. Han tvättade den igår, ja. Ah, det blir roligt. Är jag rolig? Det är väl inte mitt fel att vägarna är helt apsketna. Nu ska vi till Camilla en sväng. Till skönhetsbaren. Rakt fram. Hailey, här har vi aldrig någonsin varit. Men här är Becks lamphandel i Lillandet. Häftigt, va? Stället är ju bara en bit bort. Nej, vi ska ta bilen. Så vi går in och köpa någonting gott att äta. Fransarna blir bra, det. Se om jag kan få någon fokus på dem. Men vänta, filma mig först. Det var ju det. Det kom luft in här, så jag bara... Ser man fransarna, eller? Ja, men nu vill jag att du håller dig nära mig. Ifall det kommer en resbil, men... Fräckt är det här i alla fall. Jag har inte någon glass, jag har ingen glass. Var det gott? Jag har ingen glass. Alltså Hilly, hur mysig var inte den lilla butiken? Jättemysig, va? Mm-mm. Nu åker till stället. Får du stå kvar i bilen någon annan? Nej. Jo. Jag ska följa med. Du ska hålla dig frisk. Nej. Okej, ska vi köra så här, knäppa med fingrarna och så blir det rent. 1, 2, 3. Tada! Nu måste man göra två. Eller så går du ut ur din lilla lortegris. Så, nu så sitter jag här i fodret, där fodret finns. Och jag ska visa om vi ska ha det här. Här i... Ska vi ha progero och pulver. Det är lite pulver i den här. Promero med pulver. Finns det ens fokus? Senast. Jag kanske får ta mig från där. Sen. Vad man kör gis. Här borta är kökis. Så måste ni se. Men långt här uppe är för sig gis. Ja, nu är det ganska bra. Jag tar fyra skuffor för att jag ska stå händer. Emma! Ja? Kommer du? Här är. Nej, det är den andra. Det är middag. Det är den som har pulver. Men vi gör så här då. Så. Pulver är där. Där står det M-O. M-O. Och så, mamma tittar här vad jag alltid gör. Ja. Jag gör alltid så här för mig. Ja. Nu ska det vara lika mycket. Här ställer jag fram detta till dig. Det är mineralerna. Och men hur gör man? Ska man håller man upp den här hela tiden så här? Ja, och trycker. Och så kommer det upp så där. Ja. Men sitter inte på knäna, för det är smutsigt på golvet. Aha. Ja, det. Och sen har du mineralerna. Men här ska vara betform. Men gör du den först? Nej, jag vet inte. Det här är något spännande. Mineraler. Mineraler. Yes. Okay. Nu ska du i massor med vatten i det. Ja. Här är stället, Hailey. Men nu måste jag dö.
Nej. Knäppapan. Så, hej allihopa! Nu så se vad jag ska göra. Ett nytt försök med slime. Du är taggad? Ja. Ska vi lägga i pil av masken först då? Vi kör alltihopa. Ja, men vi har ju samma ingredienser. Samma ingredienser. Förutom pil av masken. Allt är kött på Maxi. Ja. Eller, ja. Ja, den. Den här är kött och den här är kött. Men den här gången har vi ljusblå. Det är ju blå. Liksom, vi ska ha i 4 stycken. Mm. Den här gången ska vi få ut allting. Ja. För den här kommer bli jättestor slime alltså. Förhoppningsvis så blir det superbra. Ja. Tar vi rakkläder? Tack. Håll den neråt. Jag skakar lite en gång. Man måste skaka den. Ska jag blanda den sen? Nu blandar jag den. Men jag vill inte ta för lite den här. Jag ska blanda, så här ser det ut. Vänta, håll upp den ja. Ja, det blir nog bra. Vänta, nu ska vi ha lite lunchen. Man kanske ser att den är... Ska vi ha lite mer sån här? Ja. Så. Mycket mer än förra gången. Nu ska vi göra så här. Ja. Så att man verkligen ser till så alla ingredienser blandas. Vänta. Jag börjar öppna linsen. Man ser att jag har lite svart skön, det ser man inte. Ja. Jag ser här, kolla här. Men om den inte blir bra, då måste vi typ starta upp en larm. Jag tror att den här kommer bli bra. Ja, jag blandar. Vet du vad, om du lägger i linsvätskan? Så kan jag blanda. Du kommer att blanda den sen. Jag bara att vi ska få upp fluffet liksom. Inte för mycket. Vänta. Så räcker. Och så runt den. Så rör runt nu då. Den här kommer bli jättefint. Den fastnar. Fattar du hur stor slang det här kommer bli? Men du måste blanda runt den. Vet, som du blandar en deg typ. Den andra är typ. Det är nog ingenting för barn. För små 2-åringar och 3. Och 1-åringar, det kanske inte är något för barn. Men den är ju bra. Alltså hör här nu. Okej. Den är ju väldigt, väldigt stretchy. För titta här, den är jätte stretchy. Men alltså, den är lite stickig. Jag tror att den kommer sluta vara klädd om den får ligga en stund. Hej mina små älsklingar. Läbbit! Vilken film kollar vi på? Vad gör jag? Med Jana. Hej Chloe. Hej, jag blir valdönar. Vad ska det bli för någonting då? Pannkakor. Pannkakor? Ja. Smarrigt. Ja, hej. Vilka mer? Hej. Ägg? Ja, där ägg. Ja, men först ska vi i mjölk. Ja, jag blandar lite. Ja, med händerna. Ska jag hälla i mjölken? Ja, jag häller i. Det är lite svårt, ska jag göra det? Gör så gör tillsammans. En. En. Mera. Mera. Två. Mera. Mera. Tre. Nu kan du blanda. Du blandar lite. Ska jag blanda? Ja. Var det svårt? Ska du göra för mig? En. Gott. Du gör för mig, Mira. Gott. Två.
Jag vill bara lamma. Oj, har ni tappat vid spadet? Det är bra, Chloe. Nu åker den här snill i Chloes mage. Den är varm. Ja, den är inte varm än, va? Ska jag vispa lite? Det är gott, Chloe. Nu ska jag nog inte äta mer sån. Du kommer vaja i magen. Men nu när vi häller detta så kommer det bli varmt. För vet du vad egentligen? Så ska detta svalna först. Men det hinner vi inte vänta på idag. Då hoppar vi över. Oh nej, oh nej, oh nej, oh nej, vet du vad vi har glömt? Ja. Salt. Salt. Jag vill blanda. Kommer det salt? Kommer det salt. Så. Blandar du? Jag provar. Du är väl på att blanda? Ja. Vänta, jag häller, du blandar. Oj. Oj, den är blandad i mörren. Ska jag blanda? I mörren. Någon är jätteblå. Kolla. God morgon. God morgon. Fast hej då. Hej då. Nu är det morgon igen. Fast vi avslutar gårdagens vlogg här. Det blir lite abrupt slut. Ja, jag tror inte jag var med, va? Du gjorde pannkakor igår. Just det, jag gjorde pannkakor. De är skika. Ska jag visa dem? Du har ju inget minne. Ska jag visa dem? Ja, gör det. Kan du göra? Jag vill göra en garderob. De coolaste pannkakorna någonsin. Det är röd. Kolla in. De är gröna. Halloween-pannkakor. Var de goda? Åt dem inte. Barnen åt dem. Ja, det äter ju inte gluten. Nej. Så att, men jag smakade lite och så fick jag ont i magen. Du fick du, va? Ja, jag fick på toaletten. Jag kan inte låta bli. Ja, men så. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Tack så mycket för att ni kollade på den här Hailey är frisk idag, men det får ni se i nästa video. Ja. Vi ska iväg och fota lite idag. Och vi ska åka av. Kolla lite grejer till huset. Det blir flyttvlogg idag. Den nästa film som kommer är en flyttvlogg. Vi gör det. Så vi kollar på kamin. Kamin och du håller på att fixa med garderober. Och... Det där blir inte lätt. Ska jag säga. Det är hur mycket delar som helst en garderob. Ja. Det blir kul. Ja. Okej då. Ciao. The great yellow sun.